Välkommen till SvebTV och ett nytt program i den serie vi kallar Fjärde statsmakten. Jag heter Mikael Wilgert. Och med här i studion har jag vår vetenskapliga och politiska kommentator Lars Bern. Välkommen. Tack. Vi ska kommentera det program som gick i SVT här i söndags, och det är Agenda som faktiskt tog upp SvebTV och kommentarer som vi har gjort kring klimatet. Och vi ska tala om oljeattacken, vi ska tala om andra klimatfrågor och hållbara investeringar och annat. Men framförallt så ska vi då gå igenom det här Agenda-programmet och kommentera detaljer i det. För det är många saker som vi har synpunkter på och tycker är värda att beröra. Men om vi börjar med den här oljeattacken i Saudiarabien. Vad är det som händer där? Jag satt igår kväll och läste ett antal kröniker där man säger att konspirationsspekulationerna runt de här attacken är legio. Jag tror faktiskt att det var Houthi-rebellerna som sköt de här drönarna. Men det är självklart att för att kunna göra det har de väl fått hjälp någonstans ifrån. Och så att någonstans i bakgrunden spökar säkert Iran. Men jag menar, Saudiarabien har ju gått i krig mot Jemen och mot de här rebellstyrkorna i Jemen. Och i krig så skjuter man på varann, och nu har då Houthi-rebellerna sakta men säkert blivit allt bättre på att skjuta tillbaka mot Saudiarabien. Det här då att de träffar Saudiarabiens mest känsliga oljeanläggningar givetvis får då en geopolitisk dimension, eftersom det kraftigt stör oljemarknaden. Jag tror att de är skyldiga, men alltså här finns massor med konspirationsteorier. Amerikanerna, de försöker säga då att det är Iran, och liksom man kan väl säga att Iran finns i bakgrunden när det gäller Houthi-rebellerna. Det kan man inte komma ifrån. Sen finns det ju de som påstår att Israel ligger bakom och så vidare. Jag lämnar det därhän. Men det som är uppseendeväckande, det som är mest uppseendeväckande, det är detta att då ska vi veta att Saudiarabien är världens 3:e militärmakt. De lägger 70 miljarder dollar, alltså 700 miljarder kronor varje år på sin militär. Och deras militärmakt är i huvudsak uppbyggd med amerikanska vapen. Vi ska komma ihåg det att Saudiarabien har större militärkostnader än Ryssland, som vi ofta pekar ut som ett jättestort hot mot oss. Och det som då är uppseendeväckande, det är alltså att saudierna inte klarar av att ha ett luftförsvar som skyddar deras mest känsliga oljeanläggning. Och det luftförsvar de har, det är uppbyggt med amerikanska Patriot-system, som är det system som Sverige har köpt för att skydda sitt luftrum. Och då klarar alltså inte saudierna med sina Patriot-robotar av att skjuta ner ens drönare ifrån Jemen. Och hur skulle vi med ett motsvarande system ha en chans mot världens mest avancerade flygvapen, nämligen det ryska? Det övergår mitt förstånd. Va? Så att det här om något visar ju att vi har totalt felinvesterat när det gäller att köpa luftvärnssystem. Och det är inga små pengar det här. Nej, det rör sig om flera tiotals miljarder som Sverige ska lägga på de här amerikanska systemen. Och jag är fullständigt övertygad om att den här vansinniga Patriot-affären som Sverige gör, den har motiverats för att hjälpa Saab att få det avtal man har med Boeing om att göra skolflygplan tillsammans. För Sverige, det har villkorats av det. Ja, det är en jätteaffär, så det är ju positivt på ett sätt, men det betyder att skattepengar går då till att stödja det projektet, för vi lägger då kanske 30 miljarder på någonting som inte ger oss någonting. Det kommer vi säkert att göra, och vi får ett omodernt och inte särskilt effektivt luftvärnssystem. Och det är samma luftvärnssystem som då har skyddat den här oljeanläggningen, eller inte klarat av att skydda den här oljeanläggningen. Det kan man konstatera. Jag kanske skulle säga det att vi har ett väldigt intressant program om den här Patriot-roboten och köpet av Patriot.
Och det är med riksdagsman Roger Richthoff och det är en av våra lördagsintervjuer. Så det kan jag rekommendera för den som vill veta mer om Patriot-systemet som alltså inte klarade av att skydda de här oljeanläggningarna. Bevisligen gjorde det inte det. Men det här, man säger att det är en drönarattack. Men det var ju en drönare som sköts ner. Iran sköt ner en amerikansk drönare för inte så länge sedan. Så det är lite drönare som flyger omkring i de här regionerna. Och den gången var den amerikansk. Ja, precis. Och en väldigt dyr amerikansk drönare. De här lär ha varit betydligt billigare. Så att det hela är väldigt gåtfullt och det är svårt att bedöma. Som sagt var, det finns konspirationsteorier att det är andra grejer bakom det. Att det här är en false flag attack. Och eftersom västvärlden under hela efterkrigstiden har ägnat sig åt false flags i alla möjliga sammanhang så vågar man ju inte lita på någonting längre. Nej, för det som händer nu det är ju att oljan stryps ju då från Saudiarabien. Man talar om att det är 5 miljoner oljefat om dagen. Vad är en uppgift jag såg? Ja, det är halva. Deras produktion ligger väl på ungefär knappt 10 miljoner fat olja per dag och det är halva kapaciteten som har strypts. Och den kommer inte strypas permanent. Man kommer ju reparera de här skadorna. Men det kommer att ta några veckor. Ja, och det som händer är ju att det blir en osäkerhet kring oljeförsörjningen. Precis. Först kom information om att det skulle ta månader att återställa det här. Och det är ju alltså halva Saudiarabiens oljeproduktion. Vilket är alltså 5% av världsmarknaden. Men sen kom det under tisdagen uppgifter från Saudiarabien som sa det att de skulle ha upp 70% av produktionen inom några dagar och resten inom någon vecka. Så att oljepriset sjönk tillbaka ner mot $64. Men en bieffekt av det här det är ju att oljepriset stiger. Och det är någonting som Saudiarabien är väldigt angelägna om. För att de ska få sin ekonomi att gå ihop. Ja, saudierna behöver ett betydligt högre oljepris än $60 per fat för att få sin budget att gå ihop idag. Och då ska vi komma ihåg att en väldigt stor del av deras budget den går raka vägen till den amerikanska vapenindustrin. Det där har vi också talat om i ett tidigare program med Gert Bjarnholt där vi kommenterar saudiernas planerade köp av en vapenfabrik ifrån Sverige och som stoppades i sista stund. Så det kan jag också rekommendera lördagsintervju 60 med Gert Bjarnholt. Jag tänkte vi skulle gå över och titta på det här Agenda-programmet och det var ju väldigt överraskande här i söndags för att då dök de här personerna ni ser här i studion, de dök upp då i SVT Agenda och det var några korta klipp där. Men vi börjar från klimatinslagets början och sen går vi igenom det och kommenterar några saker för vi tycker faktiskt att det är saker som behöver kommenteras här. Och jag kan berätta det också att jag kontaktade Per Bolunds pressekreterare och även Isabella Lövins pressekreterare och bad dem berätta hur mycket våra klimatinsatser påverkar klimatet. För att vi lägger ner 100 miljarder i energiskatter och klimatskatter ungefär, det måste ju ge ett resultat för klimatet. Eller hur? Varför ska man göra saker om man inte kan mäta ett resultat? Och Hans Jensvik har ju tidigare här i studion sagt det att man har mängder av beslut inom migrationsfrågan som inte är beredda. Och det här har Riksrevisionen klagat på. Och då kan man ju hoppas att man har mera beredning och mer underlag i de här klimatinvesteringarna. Men inte heller där har man lyckats. För det var ju en skarp kritik från Riksrevisionen när det gällde klimatklivet. Att det är mest bortkastade pengar. Skattepengar som kastas bort. Och ska man nu lägga så mycket pengar på klimatet då måste det ju finnas ett resultat. Och det här resultatet borde gå att mäta i form av en sänkt temperatur eller att havsnivåerna inte stiger så mycket och så, den typen av mätbara resultat. Men i det här samtalet med pressekreterarna så de var relativt oförstående. De hänvisade till SMHI och andra Naturvårdsverket. Men vi kan ju inte begära att SMHI ska vara insatta i vilka åtgärder som regeringen gör när det gäller klimatet. Utan det här är stora obesvarade frågor. Vilken nytta gör alla dessa pengar? Hur mycket påverkar vi klimatet? Frågan är ställd och vi hoppas att så småningom det kommer ett svar ifrån de här departementen.
Är det så att om någon frågar sig vilka resultat de här åtgärderna ger? Nej, alltså det intryck jag har av dagens politikergeneration, det är att de kan inte räkna. Man räknar inte helt enkelt, man bryr sig inte om det. Allt är en fråga om spel för galleriet. Det är symbolfrågor som det handlar om hela tiden. Och jag tror inte man har inte en susning om vad det här har för effekter. Och att vi i lilla Sverige håller på att jaga koldioxidutsläpp när utsläppen ökar lavinartat runt om i världen. Det är ju lite löjligt, va? Och vi lägger ner skattepengar på det samtidigt som välfärden håller på att haverera. Det är bara symbolpolitik alltihopa, och man har piskat upp den här klimatfrågan till sådana nivåer så att man undrar ju vad de tänker på egentligen långsiktigt. Någonstans så kommer ju räkenskapens timme, och det kommer att bli fullständigt förödande för den här politikergenerationen. Ja, det blir spännande hur de ska ta sig ur det här, för att vi har ju tidigare konstaterat att alla våra utsläpp svarar emot den ökning som sker i Kina under bara ett litet antal veckor. Ja, självklart. Så att, nej, alltså Sverige har ingen betydelse i de här sammanhangen, utan vi skulle ju jobba på internationellt. Om vi tror att det här är väldigt viktigt så borde vi jobba internationellt för att få till stånd en minskning av de här utsläppen i Asien framförallt, där det ökar mest just nu. Va? Men det kommer aldrig lyckas, därför vi har ju då samtidigt det här kalla kriget om makthegemonin i världen. Och kineser och indier kommer ju inte att kasta in handduken och ge upp nu när de ser att de är på väg att ta över ledartröjan i världsekonomin. Utan de kommer att fortsätta sin utbyggnad utav sin energiförsörjning för att säkra att de tar över efter västvärlden. Och någonstans så kan man ju misstänka att den här klimatpropagandan väldigt mycket är motiverad av att kunna bromsa utvecklingen i länder som Kina och Indien. Men det har bevisligen inte lyckats. Nej, och det skulle ju vara lite ansvarslöst mot deras befolkningar och att inte ge dem elektricitet. Så att, självklart. Jag menar, det dör miljontals människor i Indien varje år på grund av det jag sa tidigare, att man lagar sin mat över öppen eld inomhus. Och barn växer upp och andas in rökgaser. Och det här är ett av världens största miljöproblem. Vi ska komma ihåg att klimatet och klimatförändringar tar nästan inga människoliv, och koldioxiden bidrar ju också till att det blir bättre skördar, så att vi räddar massor med människor. Medan de här föroreningarna på grund av primitiv matlagning och primitiv uppvärmning, de tar miljontals människoliv. Så att i de där länderna kan man ju räkna så att man har en prioritering som går efter vad som har störst effekt. Va? Vi kör igång och tittar på det här programmet. Forskare varnar nu för att Parisavtalets mål att den globala temperaturökningen ska hållas under 1,5 grad är på väg att misslyckas. Man pratar om 1,5 grad. Ja. Och då har man redan haft en höjning på 1 grad från 1850. Är det så man ska tolka det? Ja, alltså det är ju så att den globala temperaturökningen som kan observeras av någon sorts medeltemperatur. Nu ska vi veta att det är väldigt svårt att mäta en global medeltemperatur, men där är man väl ganska överens om att vi har haft en uppvärmning sedan mitten på 1800-talet på ungefär 1 grad. Och den har ju då lett till den har fått vissa effekter, bland annat att glaciärer smälter. Vi såg igår ett inslag på Aktuellt som handlade just om smältande svenska glaciärer. Och det är en utveckling som har pågått sedan mitten på 1800-talet. En mängd glaciärer dragits tillbaka, och det här vattnet som frigörs där, det har ju då runnit ut i haven, och det har då orsakat en viss havsnivåhöjning. Och vi har ju pratat om den här havsnivåhöjningen tidigare, och den har varit linjär sedan dess. Vi ska observera att det har inte skett några trendskiften i havsnivåhöjningen sedan mitten på 1800-talet, utan det har ökat linjärt, och där figurerar lite olika siffror. Jag såg nyligen en undersökning från Cromwell i Storbritannien, där man då under den här perioden haft en i princip exakt linjär
ökning av havsnivån på grund av den här temperaturökningen som har varit på 1,9 millimeter per år. Och på andra håll har den varit större och på andra håll har den varit mindre. Och så att snittet i världen, det skulle jag tippa att det ligger mellan 2 och 3 millimeter. Men det som är anmärkningsvärt med det är ju att temperaturhöjningen har ju pågått sedan mitten på 1800-talet innan man började släppa ut så kallade växthusgaser. Och då borde man ju rimligen, när växthusgasutsläppen ökade efter kriget och vi såg en effekt på koldioxidhalten i atmosfären, för den började ju inte stiga i mitten på 1800-talet utan den började stiga i mitten på 1900-talet. Då borde man, om koldioxiden har haft denna väldigt avgörande effekt, så borde ju man se ett trendskifte då i just havsnivåhöjning och annat. Men det ser man inte. Nej, för den har stigit sedan 1850 eller kanske, men det kanske har stigit tidigare fast det är bara att vi inte har kunnat mäta det också. Ja, det är möjligt. Jag vet inte hur långt tillbaka det finns statistik. Men det är så ostridigt att vi har haft en havsnivåhöjning som har varit i stort sett linjär sedan dess. Och temperaturen den har ju åkt upp och ner och vi har haft perioder där det varit kallare och några varmare. Men drar man ett snitt över en längre tidsperiod så har vi då haft en genomsnittligt ökad temperatur på ungefär 1 grad. Och det är väl möjligt att den kommer att fortsätta. Nu har ju den här kraftiga temperaturökningen vi såg på 90-talet, den har ju kommit av sig. Så att de första årtiondena nu på 2000-talet så har vi haft en väldigt liten temperaturhöjning. Det rör sig om några få tiondelar. Och det innebär ju att de prognoser som har legat till grund för larmen som har pekat på flera graders temperaturhöjning, det finns inga observationer som ger stöd för de där prognoserna. Och då ska ni komma ihåg det, när det är vetenskapsmän som producerar prognoser så är det inte därför vetenskap. Prognoser är aldrig vetenskap utan det är kvalificerade gissningar som är då baserade på ett antal antaganden. Och om sådana här prognoser inte samstämmer med faktiska observationer, då borde man göra om dem. Men alarmisterna gör ju inte det, va? Utan de fortsätter i stadiet att säga att temperaturen kommer att stiga och det finns risk för flera graders temperaturhöjning. Men det finns alltså inga som helst observationer som stödjer det. Och det är samma sak när våran domedagsprofet Johan Rockström pratar om flera meters havsnivåhöjningar fram till nästa sekelskifte. Så finns det alltså inte någon som helst observation som ger grund för att komma med sådana antaganden. Eftersom vi ser fortsatt en linjär ökad havsnivåhöjning. Som är ganska blygsam. Den är inte alarmerande alls därför att den är så liten så att det är inga som helst svårigheter för mänskligheten att anpassa sig till det här. Va? Och när det gäller Sverige så är det så att vårt problem är det omvända, för här sjunker havsnivån på grund av landhöjningen. Och det hör ni nästan aldrig svenska alarmister tala om för er. Men det är bara en kuststräcka längst ner i söder i Skåne där man möjligen kommer att se några effekter av en viss havsnivåhöjning. I resten av Sverige är problemet det motsatta. I Stockholm är problemet det motsatta. För här sjunker vattnet. Ja, här sjunker vattnet och det kommer in syre under Gamla stan som gör att stockarna som Gamla stan står på ruttnar. Så här är problemet helt omvända. Och ändå finns det massa folk nu runt om i Sverige som håller på att jobba med det här hotet om stigande havsnivåer. Ja. Vänsterpartiet och Miljöpartiet i Stockholms stadshus har ju då föreslagit att man skulle vidta beredskapsåtgärder mot stigande havsnivå i Stockholm. Vilket visar att de kan ingenting. De begriper inte vad de pratar om. Ja, vi går vidare. Vilket befaras få stora konsekvenser för livet på jorden. Hon pratar om konsekvenser för livet på jorden. Den stigande koldioxidhalten och den lilla uppvärmningen har redan fått mycket synbara konsekvenser för livet på jorden. Det växer enormt mycket bättre och senare i det här agendaprogrammet redovisas hur oerhört mycket mer det växer i skogarna i världen. Jag tror de ryska skogarna hade ökat med 17% och sånt där. Och skördarna i världen slår rekord på grund av att det är varmare och växterna har bättre tillgång till koldioxid som är helt avgörande för växtligheten.
Så här har man ju valt orden, hon säger ju helt korrekt, det får stora konsekvenser. Ja, det har redan fått stora konsekvenser, men problemet för alarmisterna det är ju att de konsekvenser vi kan se är ju positiva konsekvenser. Vi har fått ett bättre klimat på grund av det här och vi får en ökad växtlighet, vilket gör att vi har lättare att livnära alla de skaror av människor vi har på jorden. Mm. De flesta tror nog att det är negativa konsekvenser. Men det är det man försöker implicera. Det är ju underförstått att det är. Och på SMHI märker man av den ökande polariseringen. Nu är ju vi meteorologer så vi pratar kanske mer om skillnaden mellan väder och klimat. Hon säger ju en sak att hon får frågor om klimatet, men hon är ju meteorolog. Det här med klimat är ju väldigt komplicerad naturvetenskap, men meteorologi, är det handlar om? Eller? Nej, men det är ju ganska intressant för att i debatten, i den här skrämseldebatten så sammanblandar man ju väder och klimat systematiskt. Va? Det pratas om extrema väderhändelser och så vidare. Klimat det kan man prata om först när man har över 30 års historik. Alltså, om man lägger samman vädret under minst 30 år så kan man se trender i klimatet. Mm. Vi går vidare. Ett av SMHIs uppdrag är att forska och informera allmänheten om klimatförändringar. Myndighetens ofta ganska dystra framtidsscenarier om bland annat havs- och temperaturhöjningar provocerar vissa. Det provocerar vissa, säger hon här. Ja. Det kanske inte är så konstigt, för att SMHI har ju sagt tidigare att vattennivån ska ju stiga med upp till 1 meter på kort tid. Men den har ju inte stigit någonting, den har ju bara sjunkit. Nej, det som provocerar det är ju att de här alarmistiska förutsägelserna som även SMHI har ägnat sig åt, de stämmer ju inte med faktiska observationer, och det är självklart att människor blir väldigt misstroende mot en myndighet som håller på det sättet. Ja. Och samtidigt kan man ju förstå det på ett mänskligt plan. De här människorna som jobbar med det här, de har ju kommit i rampljuset på ett sätt som de aldrig någonsin kunde drömma om när de valde det här yrket. Och älskar ju givetvis att vara i centrum för samhällsdebatten, och då vet de ju att ett säkert sätt att vara det är ju att överdriva larm av olika slag om ett förändrat klimat. Och man pratar då om hot av havsnivåhöjningar. Som vi sa tidigare, det är inget hot i Sverige. I Sverige har vi motsatt. En orsak till att folk blir provocerade är ju också att nu går de ut och försöker hindra bebyggelse nära kusterna. Och man ska vidta massa dyra skattefinansierade åtgärder för ett problem som man inte existerar. Nej, man kan ju inte se det här. Nej, alltså Sverige kommer inte ha några problem med någon havsnivåhöjning. Alltså, som jag sa tidigare, vi har inte sett något som helst trendskift i havsnivåhöjningen när koldioxidhalten stiger. Nej. Det har vi faktiskt inte. Så man kan nog utan att överdriva påstå att de här kurvorna som de presenterar är verkligen provocerande. Ja, så att, i högsta grad. Så att vi styrs inte av någon politisk agenda. Vi vill ju veta hur det verkligen är. Vi vill veta hur det verkligen är. Vore inte det första steg då att man går ut och tittar på havsnivån i Stockholm exempelvis? Ja. Sen gör han då det här statementet att vi styrs inte av en politisk agenda. Jo, SMHI styrs av en politisk agenda. Ja. Det är min bestämda uppfattning. De påverkas i högsta grad av den här debatten. Och man ser ofta hur de gärna överdriver prognoser om klimatet. Och som jag sa, prognoser är icke vetenskap. Vetenskap måste bygga på faktiska observationer eller säkra beräkningar. Och i det här fallet så går det inte att räkna, eftersom det är processer som inte går att modellera perfekt, utan man måste basera sin vetenskap på observationer. Och gör man observationer så finns det ingen som helst dramatik i väderutvecklingen i Sverige, i klimatutvecklingen. För SMHI började frågorna kring klimatet att dyka upp på allvar för 10 år sedan med den förre vicepresidenten Al Gores dystopiska film om klimatförändringarna. The 10 hottest years ever measured, they've all occurred in the last 14 years.
Här är det ju ganska intressant att man refererar då till den här filmen av Al Gore, En obehaglig sanning, som han också fick en obekväm sanning, som han sen fick Nobelpriset för också. Men de refererar till den utan att tala om att den bara är full av felaktigheter och i saker som inte har fallit in. Nej, alltså Al Gores skrämselpropaganda, den samlades ju i den här filmen och den fick då ett enormt genomslag. Det får man säga, den påverkade klimatdebatten väldigt mycket i hela världen. Och den här filmen sändes ju användes i skolor i Storbritannien, och då var det en förälder till något barn som stämde skolan och gick till domstol och sa det att han vände sig mot att man visade den här filmen, för den var full med falska påståenden. Och den blev faktiskt fälld i en brittisk domstol. Skolan det fattades ett domstolsbeslut om att skolan måste informera om de felaktigheter som man då hade upptäckt. Och man kan ju konstatera nu med lite tidsperspektiv på Al Gores skrämselpropaganda att ingenting av det han påstod har slagit in. Va? Det har inte blivit som han påstod. Vad var det han sa då? Han pratade ju om enorma värmeböljor och oväder. Han pratade också om ökat antal orkaner och oväder. Där är det ju faktiskt så att de här tropiska ovädren har absolut inte ökat. De har snarast minskat lite grann under senare decennier. Men det var alltså en skrämselpropaganda som har emotsagts av faktiska observationer på snart sagt varenda punkt. Och han hade visserligen rätt, det han sa här, att det här var 2005 han sa det, att man hade då haft en period med väldigt kraftig uppvärmning. Och den 14-årsperioden, även om den inte var unik i världshistorien, så var den kraftig därför att det skedde alltså en kraftig uppvärmning under 90-talet. Och den berodde på att vi hade alltså en kraftig nedkylning fram till under 70-talet som gjorde att man då larmade om en snart kommande istid. Så att temperaturen låg på en ganska låg nivå. Och sen hade vi 1991 Pinatobos utbrott som sänkte medeltemperaturen på jorden med ytterligare 0,5 grad. Och när det hade klingat ut, då återhämtades ju det här ganska snabbt. Så under 90-talet steg temperaturen kraftigt. Men det var en normalisering egentligen? Ja, det var absolut en normalisering. Det hade inte ett dugg med växthusgaser och sånt att göra, utan det hade att göra med en normalisering efter en anomali i form av en nedkylning på 70-talet och ett vulkanutbrott. Sen när vi kom in på 2000-talet, då började ju det här plana ut. Och från 98 fram till idag så tvistar ju forskarna om i vad mån vi överhuvudtaget har haft en uppvärmning. Men jag skulle tippa att det kanske har fortsatt att bli några tiondels grader varmare. Men det är alltså inte en utveckling som ger någon som helst stöd för alarmismen. Nej, för jag tror att Al Gore presenterade väl också den här så kallade hockeystickkurvan där temperaturen skulle skena. Ja, de påstår att den faktiskt skenade. Ja. Det som har hänt nu, som vi också nämnde sist, men det är så pass viktigt så det kan vara värt att uppmärksamma. Det är ju alltså att Michael Mann som presenterade den här så kallade hockeystickkurvan, han har inte velat plocka fram någonting som visar var han har fått den ifrån. Nej, alltså hela den här historien med Michael Mann, vi sa förra gången att hans hockeystickkurva hade blivit fälld i domstol. Det stämmer inte. Utan vad som hände, det var ju att när den här presenterades och användes som, vill jag säga, vignett till IPCCs larmande. Och vi har ju visat en bild på IPCC-ordförande John Houghton som var tillsatt av Margaret Thatcher, där han står och gör en presentation med den där bilden bakom sig. Den kurvan, den användes de första åren av IPCC i en mängd sammanhang. Den blev angripen direkt av andra forskare som sa att den här kurvan var ett falsarium. Och den mest kända kritiken av den, han heter Ross McKittrick, som var en forskare i Kanada som visade att den här kurvan stämde inte alls. Och vi hade också i samma veva som det här pågick så
hade ju forskarna, vi hade ju den här händelsen inför FNs klimatmöte 2009 där en whistleblower avslöjade mejlkonversationen mellan forskare som var engagerade av IPCC, bland annat Michael Mann tillhörde ju dem, där man ju sinsemellan pratade om hur besvärande det var att man inte kunde trolla bort medeltidens värmeperiod. För det var en värmeperiod på medeltiden. Ja, på medeltiden var det betydligt varmare än vad det är idag. Och det där var ju ytterst besvärande för alarmisterna, för då såg ju inte det här alls så alarmerande ut. Den där värmeperioden, den försökte då Michael Mann med sitt trixande med den här kurvan att trolla bort. Men bevisligen så var ju kurvan ett falsarium, och så småningom så var det så många forskare som angrep det här så att den blev för besvärande för IPCC, så den försvann ur IPCCs dokument efter ett tag. Men den var alltså med i Al Gores film då, som han fick Nobelpriset för? Ja, den var med i Al Gores film, och den var med när IPCC presenterade IPCCs Assessment Report 2005, tror jag det var. Den tredje rapporten, så var den huvudbudskapet i princip. Och vad som sen hände, det var ju att den här Tim Ball som nu är aktuell, han hade då kommit med stark kritik mot Michael Mann, och den kritiken ledde till att Michael Mann stämde honom för förtal. Ja, han kallade ju Michael Mann för bedragare. Ja, precis. Med all rätt. Ja, med all rätt. Men då stämde Michael Mann honom för förtal. Och den processen har nu pågått i väldigt många år. Att det har tagit så lång tid beror dels på att Michael Mann har vägrat att lämna ut sina data, och dels på att Tim Ball har varit sjuk i långa perioder. Han har haft hjärtproblem. Men hur som helst, så detta att en forskare inte lämnar ut de data han baserar sina slutsatser på, då är det inte vetenskap längre. Det här har ju Popper konstaterat, att kan inte andra forskare verifiera eller falsifiera en hypotes som är lanserad och baserad på vissa siffror, då är det inte vetenskap. Och Popper, vem är det? Ja, det är världens ledande vetenskapsfilosof som är, tror jag, erkänd i alla kretsar. Det är alltså så att om jag som forskare har en hypotes om någonting, och så presenterar jag den hypotesen i ett vetenskapligt verk, och jag visar ju vad jag baserar den på. Jag kan basera den på beräkningar. Om det är av den typen som i grundläggande fysik, så kan man bevisa mycket med matematik. Men det vanliga, det är att man har då ett antal studier, observationer av verkligheten, och det lägger man då till grund för den här vetenskapliga hypotesen. Och då ska ju andra forskare givetvis försöka kullkasta den för att se om den håller. Va? Och många gånger är det så att den håller, och då blir det den hypotes som vetenskapssamhället flockas runt och tror på. Men många gånger visar det sig det att man har gjort en felaktig bedömning, och andra forskare kan visa på att de här siffrorna, de här observationerna man använt, har varit feltolkade, och så faller hypotesen. Och i det här fallet så kan vi då konstatera att de hypoteser som alarmisterna har lämnat, bland annat hockeystickkurvan, och bland annat alla de här klimatmodellerna som man har presenterat med en skenande temperaturhöjning, de har falsificerats. De har alltså visat sig av faktiska observationer inte stämma, och då borde man lägga dem åt sidan. Men det är det alarmisterna inte gör, utan de fortsätter att prata som om de här beräkningarna eller modellerna vore verklighet. Men det är de inte. Det här är icke vetenskap. Nej. Och är det inte det är gissningar. Är det inte så också att säger man en felaktig information tillräckligt många gånger och på tillräckligt många ställen, då tror ju folk på det, så det blir en etablerad sanning. Precis. Och det gäller ju det här när de ständigt nu börjar säga att det är 98% av forskarna som säger detta. Ja, även det var forskningsfusk. Det var alltså några forskare som hade intervjuat över 10 000 forskare. Och i den kohorten av forskare så identifierade man 75 som klimatforskare. Och det fanns ingen uppgift hur den där identifikationen gick till. Av de där 75 så var det då huvuddelen som
hade den uppfattningen att koldioxidutsläppen i världen påverkade klimatet, och det var väl 2 som inte hade det. Och då kom man fram till 98. Men då ska man komma ihåg att det var ju då ett urval som de här forskarna gjorde som var synnerligen ovetenskapligt. Och den här siffran, den har gått runt och den har utnyttjats av alarmisterna. Det finns inget vetenskapligt underlag för denna siffra. Men det kanske kan vara en uppgift eller en frågeställning inför nästa Agenda-program eller SVT-program om klimatet att förklara hur man har kommit fram till att 98% av forskarna anser att klimatet står inför stora problem och att det beror på människan. Ja, att det skulle råda en enighet i forskarvärlden, och det ser vi ju väldigt tydligt. Att den forskning som har kommit under senare år visar absolut ingen enighet. Det finns en rad olika hypoteser om vad det är som styr vårt klimat. Från kosmisk strålning till växthusgaser. Ja, vi går vidare. Politik är inget för fegisar. Det kräver att man kan prioritera. Jag är ensamstående med 3 barn. Det är knappt att ekonomin täcker. Och jag är beroende av bilen. Här var det exempel på en kvinna då som vill kunna använda sin bil. Och det är ju någonting som vi kommer tillbaka till. Man ska inte flyga. Man ska sitta på tåg som går enligt osäkra tidtabeller. Och man ska inte äta kött. Man ska inskränka på människors frihet i massa olika avseenden. Men är inte då en rimlig fråga, om jag nu ska avstå från allt detta, vad får det för positiva konsekvenser? Vad är syftet med allt detta? What's in it for us? Exakt. Men det kan vi bara konstatera då att den här lilla frågan till regeringens företrädare, de kan inte svara på det. De som driver den här extrema klimathysterin i världen idag, det är våra absolut rikaste och förmögnaste människor. De flyger runt i sina private jets, de flyger in med tusentals private jets till Davos för att diskutera klimatfrågan. De åker runt i sina lyxyachter och de uppträder i medier som de själva konstaterar och moraliserar över människors sätt att leva. Medan de själva sätter enorma carbon footprints utan att generas. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya Swish-nummer är 123 535 8692. Och de här människorna, de är ute efter den vanliga mannens frihet. Att billigt flyg, billiga resor, att kunna röra på sig, att ha frihet. Det är det de är ute efter att begränsa. De skulle aldrig drömma om att begränsa sin egen tillvaro. Här står de då och säger att det här är ingenting för fegisar. Utan de som inte är fegisar, de ska glatt betala mycket mera för sin bensin och de ska låta bilen stå. Det är ju alltså, det är förvånande att det här bensinupproret inte har fått ännu mera genomslag. Alltså att man kan vara så fräck alltså, mot sina väljare. Ja, detta att moralisera över vanliga människors liv och sätt att leva, jag tycker det är så skamligt. Det är så skamligt. Och de kan inte visa på någon som helst effekt av det här. De vet inte vad det här får för effekt, utan de kör bara på. Därför det här passar deras politiska agenda. Ja, den kanske främsta effekten är ju att de drar in 100 miljarder ytterligare i skatter. Ja, självklart. Och jag har ju pekat på det tidigare, det jag har en väldigt stark misstanke om varför politikerna älskar klimatfrågan. Det är därför att den ger dem en förevändning att beskatta vanligt folk mycket hårdare, vilket man inte har vågat tidigare, för vi har haft ett inkomstskattesystem där man har försökt jämna ut mellan de som tjänar mest och de som tjänar mindre. Nu kan man komma åt de här grupperna som tjänar mindre och skylla på att de gör en insats för klimatet. Ja. Och klimatet för de här människorna har ju inte försämrats under senare år, utan det har ju förbättrats. Och det kommer ju här relativt nyligen information om att den som köper en husbil ska betala 28 000 om året i skatt. Ja. För en bil som man kanske använder några veckor under sommaren, då blir det ju billigare att ta in på hotell. Alltså varför ska man förstöra människors möjlighet att se sig omkring? Jo, men alltså de här nya bilskatterna, de slår fruktansvärt hårt
mot vanliga människor som använder en husbil för sitt semestrande, för sin fritid. Utan de försöker klara av att röra på sig och se landet och se andra, få upplevelser via en husbil som de kan bo i. Ja, det är och frihet, den andra frihet. gruppen som drabbas väldigt hårt, det är småföretagare, alltså våra hantverkare som är helt beroende av sin bil och som nu får betala mycket högre skatter för sina bilar och samtidigt betala mycket högre kostnader för bränslet. Va? Och det är ytterst osäkert i vilken mån de kan ta ut det här av sina kunder. Men det här betyder att en helt normal Volvo som drar 1 liter milen, en dieselbil, från någon gång 2009 kanske, den ska betala 11 000 i skatt om året. Så om man då kör 1000 mil om året med den bilen så ska man först betala 10 kronor i skatt för varje liter och sen 11 kronor i skatt för varje mil om man slår ut det. Ja. Så det är över 20 kronor i skatt per mil i skatt. Och det här tycker de är rimligt. Vad vill de att man ska göra? Ska man skrota en fungerande bil för att klara sig? Nej, men politikerna vill inte att människor ska vara fria. Politiker hatar bilismen därför den skapar fria människor. Utan de vill att vi ska vara ett stort kollektiv som åker buss och tunnelbana och tåg tillsammans. Och vilket är ju ett transportsätt som är väldigt inflexibelt och vi har ju sett när det gäller tågen hur oerhört sårbart det är. Och dyrt. Ja, och sen till det kommer ju att samhället samtidigt är på väg att bli allt otryggare. Så människor drar sig ju för att åka kollektivt för man vet inte vad man kan utsättas för när man åker kollektivt. Och den osäkerheten blir ju större och större och mätningar visar ju tydligt att svenska folket blir allt otryggare. Och inte känner man sig särskilt trygg när man åker tunnelbana i Stockholm, det vill jag säga. Vi går vidare. Det är svårt att göra livsstilsförändringar. Man är ju van vid sitt sätt att leva. Och om man då kanske blir tvungen att förändra sig på ett sätt som man inte vill, då är det klart att man ifrågasätter orsakerna till den förändringen. Han får det ju låta som att det är fel på människorna som inte vill avstå från bil och flyg och kött precis. Och alla de här sakerna. Men det kanske är fel på politiken. Ja, och det där uttalet visar ju att SMHI är politiskt. Den här tjänstemannen på SMHI gör ett politiskt uttalande. Ja, och det ska han göra det. Det här håller på att genomsyra hela samhället. Precis. Men han sa ju tidigare att han försökte ge sken av att de jobbade neutralt och inte var biased. Ja. Det där uttalandet visar ju att så är det inte. Han motsade sig själv. Den här enorma propagandan, den har genomsyrat. Jag tänker på, vi har ju pratat tidigare om de här plastkassarna. Men det som håller på att hända nu, det är väldigt, alltså just plastkassefrågan är väldigt spännande. För att nu har ju priserna på plastkassan, de har liksom nått ett tak. Va? För nu märker de att, som i den butik jag var i sist, där kostar en plastkasse 3,50. Men då börjar det bli så högt så att folk faktiskt tar med sig kassar. Och då avstår de ju från sin bästa kasseko om jag säger så. Därför att de där 3,50 det är ju nästan vinst alltihopa. Ja, självklart. Men livsmedelsbutikerna tjänar massor. Ja, på Dalarö har vi en ICA-handlare som inte har höjt priset på plastkassar. Som kostar fortfarande 200 kronor. Så att det håller på att hända tror jag att priserna kommer gå tillbaka därför att de vill ju sälja de här påsarna. Ja. Men Per Bolund ska ju ta ut 3 kronor i skatt för varje plastkasse. Ja, de sa det efter årsskiftet men det börjar kännas mer och mer överspelat på något sätt. Ja, det kommer inte gå. Då skulle handlarna avstå från sin lukrativa vinst för att annars skulle priset då bli 5-6 kronor. Så att då slutar människor använda plastkassar och så kommer de att istället ta med sig kassar till butiken. Det är kanske det man vill uppnå. Nu för tiden, jag köper nästan aldrig plastkassar. Jag tycker de är för dyra och därför har jag med mig en kasse. Och då får du använda den 21 000 gånger för att det ska... Ja, det påstås det för att det ska ha någon positiv effekt. Ja. Vi går vidare. Enligt en opinionsundersökning från i somras så tror 86% av svenskarna att människan till stor del orsakar klimatförändringen. Här förmedlar då SVT vad jag skulle vilja hävda är fake news. YouGov har nyligen gjort en global opinionsundersökning. Hur många som tror att människan orsakar allvarliga klimatförändringar.
Och den landar på en mycket, mycket lägre siffra. Och det uppseendeväckande med den studien, det är att av svenskarna så är det en minoritet som tror på det här. Det var väldigt förvånande. Ja. Vi trodde ju faktiskt att Sverige var värst på det här. Nej, men alltså, det är de svenska politikerna som är värst. Ja, det är kanske. svenska media och svenska politiker. They have overdone it, skulle jag säga. De har skjutit över målet. Svenskarna är så hejdlöst trötta på den här propagandan så tron på den börjar avta. Och vi ligger alltså i botten globalt bland de folk som tror på det här. I den här undersökningen då från YouGov så säger då bara 36% av svenskarna att klimatförändringar är huvudsakligen beroende på människor. Och här ligger vi ju långt ner, medan Indien som vi talade om tidigare, de har ju dubbla siffrorna. Ja, precis. Precis. Det är ganska intressant. Och och det var ganska intressant. Jag såg en tv-intervju från USA med Greta, där hon då diskuterade det här med intervjuaren och konstaterade att i USA så finns det 2 olika uppfattningar när det gäller klimatfrågan. Och hon konstaterade det. Men i Sverige, it is a fact, sa hon. Och hon är alltså helt ur fas med den svenska opinionen. Hon kanske måste komma tillbaka och försöka vrida den rätt. Hur länge kommer hon stanna i USA? Ingen aning. Hon skulle ju efter det här framträdandet i FN så ska hon ju åka till Chile. Ska hon segla? Ja, jag har ingen aning. Hon kan väl åka tåg ner i dit tar man tåg kanske. Fast det går ju inte det är nog en ganska besvärlig tågresa. Ja, det går inte så mycket tåg i USA, men dit kanske det går. Jag vet. Ja, och tågen i USA är ju dieseldrivna till råga på allt. Så att... Här har vi problem. Ja. Ja, men som sagt var, den här undersökningen från YouGov är ytterst uppseendeväckande, skulle jag säga. Där visar det sig att de folk i världen som tror minst på den här skrämselpropagandan är de skandinaviska. Och Sverige ligger 3 från botten. Mm. Och tittar man dessutom på om man tror att klimatförändringar kommer att ha stor inverkan på människans liv, så då är det bara 11% som tror på att det kommer att ha en stor inverkan i Sverige. Ja. Så att det är uppenbart att det här som de nu tar fram i Agenda-program, det har ingen relevans för Sverige. Men hur ska man tro, vilken undersökning ska man tro på? Ja, alltså, det här visar att SVT, de är bara ute efter att sprida alarmism. De är ett propagandainstrument. Och jag tänkte på Rockström när vi talar om, han säger ju fortfarande att det här ska hända om 10 år. Jo, men det har du ju sagt sedan början på 70-talet. Ja, exakt. Och jag gick faktiskt in och tittade på ett gammalt klipp det var från TV4, och det är väl 5 år gammalt åtminstone, där han säger att det ska hända om 10 år. Och han sa det då också. Ja. Och i studion så sitter de här, de som leder program, och de är andäktiga och de är väldigt oroliga och uppskrämda. Nu har det gått 5 år, så nu borde han säga 5 år. Ja, vi går vidare. Men på nätet finns det flera forum som ifrågasätter slutsatserna som nästan alla etablerade klimatforskare står bakom. En av dem är en svensk YouTube-kanal. I det här programmet ska vi tala om klimatlarmen som har varit väldigt starka. Vi har ännu inte haft några klimatförändringar. Vi har väderfenomen. Men några klimatförändringar av betydelse har inte inträffat. Alltså det här är ytterligare ett exempel på att SVT är ju inte ute efter att spegla någon verklighet. Utan de har en agenda, och då klipper de ut ett litet yttrande i ett större sammanhang. Och alla som har följt våra program här på SvebTV vet att jag i alla sammanhang har sagt att jag ifrågasätter absolut inte vetenskapen. Men vad jag däremot ifrågasätter är larmen, och larmen, de är inte byggda på vetenskap, utan de är byggda på modellstudier som inte är vetenskap. Och att jag ifrågasätter larmen, det bygger jag på att det finns inga observationer som ger grund för de här larmrapporterna, utan verkligheten är ungefär som klimatforskaren Lennart Bengtsson beskriver den, att det här är en långsam process.
Och vi har gott om tid på oss att hantera den. Mm. Och när du säger att det finns ingen grund för de här larmen, då skulle vi kunna titta faktiskt på en undersökning en sammanställning som har gjorts från japanska meteorologiska institutioner. Ja. Och de har studerat temperaturen för ett antal olika platser runt om i världen och bland annat i Sverige. Mm. Och då kan man se, de har gjort trenderna här. Det är Östersund, Karlstad, Jönköping, Sundsvall, Stockholm och Visby. Mm. Och det är en väldigt tydlig trend här. Det är från 1995 och du sa att då i början av 90-talet så var det en uppvärmning. Men det var en återgång från ett tidigare kallare klimat som var på 80-talet, 70-talet. Men trenden därefter, den är ju fallande. Ja, nu är det här är en mätning av sommartemperaturer vill jag säga. Det är inte medeltemperatur. Så att det säger egentligen inte så mycket om medeltemperaturen. Men vad det säger det är att under somrarna, under de här decennierna som det här omfattar, så har de flesta orter i Sverige haft en sjunkande medeltemperatur. Och det ger ju knappast grund för att larma om uppvärmning och problem med uppvärmning. Sen kan det mycket väl hända att om man tittar på vintertemperaturen att det ser annorlunda ut, att vi har fått varmare vintrar. Och där var ju den här miljöpartisten som nu sitter i EU-parlamentet, Per Holmgren. Per Holmgren, ja, Väder-Per, han var ju då ute och sa det tidigt på 2000-talet att vi skulle inte kunna ha några fler Vasalopp därför att det skulle bli så mycket varmare på vintern. Det har ju inte blivit så, utan vissa vintrar har vi ju haft så mycket snö i Vasaloppsspåret som man varit tvungen att ploga dem för att kunna åka där. Och Per, han har ju utmärkt sig, Per Holmgren har utmärkt sig genom att han vill att man ska i princip avskaffa självbestämmandet i stater och införa en världsregering för att lösa det här problemet. Jo, han sa ju det, om han blev statsminister så första han skulle göra var att ställa in alla val. Så han är ju inte demokrat, utan han tillhör de här som vill att det ska vara en elit som bestämmer. Och vi ser ju hur världens elit hanterar den här frågan och hur det skadar vanliga människor. Mm. Och nu hade han fått ett uppdrag inom EU. Han hamnade ju i parlamentet. Det är väldigt märkligt egentligen hur han kom in i parlamentet på den här frågan. Mm. Och där så ska han då leda de grönas klimatskrämsel. Ja, jag skulle tro, alltså hela den här frågan om var makten ska utövas i nationella parlament eller av en överstatlig elit, så tror jag pendeln håller på att svänga tillbaka. Men vi har ju varit på väg mot en globalistisk elit som makthavare. Men jag tror att där går utvecklingen åt motsatt håll. Det sker ett uppvaknande? Ja, det har det ju gjort. Det ser vi ju på då alla de här nationalistiska rörelserna som tar mer och mer plats i parlamenten. I Sverige har vi Sverigedemokraterna och vi ser motsvarande utveckling i en rad andra länder. I USA har man ju valt en president som är nationalist. Mm. Och man har ju störts väldigt mycket av att brasilianerna också har valt en nationalist. Precis. Och vi såg Lars Bern här i inslaget, en av de kritiker av vetenskapssamhället som får mest uppmärksamhet på sociala medier. Han säger att vi inte har haft några klimatförändringar. Hur ser du på ett sådant uttalande? Yes. Ja, och här ser vi då två politiker som debatterar. Och det som förvånar, tror jag, en del var ju att Kinnunen då från Sverigedemokraterna, han har väl tidigare uttryckt sig kanske, man har varit lite mer skeptisk så att säga, men här säger man att man... Han vågar inte annorlunda, för då får han höra att vetenskapen är enig, vilken den inte alls är. Det är inte sant, va? Men Kinnunen är nog inte så väl påläst, han klarar en sån debatt. Och problemet skulle jag säga är ju då att dagens politiker, de är ju bara rädda om sina taburetter och sina politikerarvoden. Så att hela den politiska klassen, de drivs ju mer av egenintresse än av intresse för saken, skulle jag vilja säga. Som politiker så tycker jag att då måste man ju ändå lita på forskarkonsensus som finns. Här säger Kinnunen att det är konsensus bland forskarna. Det är inte sant. Det finns ingen konsensus. Och vetenskap handlar inte om konsensus.
Utan vetenskap handlar om vad man kan påvisa med faktiska observationer. Mm. Det är ju ett ganska högt tonläge och även de som larmar då om klimatförändringarna. Jag tänker Miljöpartiet, ni beskriver er politik som något som inte är för fegisar. De säger att det är ett högt tonläge. Mm. Det är klart, vi anser ju att det här är ett bedrägeri i stora delar naturligtvis. Det kan man ju säga att det kanske är ett högt tonläge när man säger så. Ja. Kan vi säga, när jag får motstånd i debatten så är det alltid ad hominem. Alltså de här klimatalarmisterna, de kan aldrig hålla sig till en saklig diskussion, utan de försöker förminska och förnedra sina motståndare hela tiden. Och det är den argumentationsnivå som alarmisterna har så fort de möter någon som har en annan uppfattning. Att det gäller att förminska den människan, förnedra den, förringa den så mycket man bara kan. Va? Och på det sättet har man ju faktiskt lyckats tysta väldigt många. Mm. För jag vet ju väldigt många personer som har en helt annan uppfattning inom vetenskapsvärlden, men de vågar ju inte yttra sig. Va? För de blir utsatta för ren personförföljelse direkt av alarmisterna. Så att alarmisterna, de är en sekt som tror benhårt på det här. Och ingenting får ifrågasättas. Nej, och de är så säkra på att de har makthavarnas stöd. Ja, och det har de ju också. Makthavarna också. ser ju det här som en fantastiskt lukrativ skattebas. Så att det finns ett gemensamt intresse mellan politikerna och alarmisterna. Lärmar ni för mycket här? Nej, det är intressant att notera att det som Martin Kinnunen låter här i studion, så låter det ju inte från Sverigedemokraterna och deras anhängare i sociala medier. Utan det finns ju en väldigt tydlig koppling mellan främlingsfientliga och högerpopulistiska krafter och klimatförnekare. Ja, alltså nu dyker då Per Bolund ner i ett demagogiskt träsk där han försöker brunmåla den som har en annan uppfattning i den här vetenskapliga frågan. De har ju inte ett skvatt med varandra att göra. Och det, är alltså, det där är grov demagogi, skulle jag vilja säga, som man använder. Egentligen har det ju med varandra att göra, därför att vi har ju tidigare konstaterat att massmigrationen, den drivs ju på av de här internationella finansintressena. Och klimatfrågan drivs också på av de internationella finansintressena. Och medierna och beslutsfattare, de har ju enats om att driva de här sakerna, fast de saknar all vetenskaplig grund. Och det finns ingen ekonomisk grund heller för det. Så det är klart att om du genomskådar det ena, då kanske du också genomskådar det andra. Kan det inte vara på det viset? Alltså man kan väl säga det att de som ifrågasätter klimatlarmandet, de hittar man ju vanligtvis i kretsar hos människor som inte är auktoritetsbundna och som vågar ha en självständig uppfattning. Och som har lite kunskaper. Ja, och som sitter inne med kunskaper, som vågar ifrågasätta vad etablissemanget säger. Va? Därför att det här drivs på av globalismen, det kan jag hålla med om. Alltså hela detta med öppna gränser, det är en av idéerna, grundpelarna i globalismen. Så på så sätt så kan man tänka sig att det hänger samman. Men jag tycker ändå att i en sån här diskussion föra in det momentet, det är grov demagogi. Ja. Och att bensinpriset blir dyrare. Det blir svårare att leva och arbeta på landsbygden. Jag förstår att det är en konflikt och att det är väldigt svårt för många som är beroende av bilen. Och där har vi ett ansvar såklart att svara mot den oron och visa på att vi också skapar möjligheter. Och det är ju den sänkta skatten på landsbygden är ett exempel. Så de avslutar här med att diskutera villkoren på landsbygden och det här lilla bidraget på en 100-lapp eller 140 kronor eller vad det nu är som ska kompensera för de här höjda bensinskatterna. Och sen passande nog så går de över till att diskutera Amazonas och Brasilien direkt efter det här. För det är ju, ligger också inom agendan. Ja, men i det programmet framgår ju också att skogarna i övriga världen växer så enormt mycket så att att vi får för lite växtlighet är inget problem. Ja, jag tror att det här får vara allt ifrån fjärde statsmakten för den här gången. Tack för att du ville dela de här tankarna. Tack. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se.
Skicka mejl till info@swebtv.se om du vill tipsa eller komma med på vår mejllista. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande. Prenumerera också på vår kanal på YouTube. Kontrollera att den här lilla klockan har symbolen av att den skälver så att du får alla aviseringar.